Välkomna tillbaka till Matfighten. Idag ska vi se vem är I want to be cool som kan laga den bästa fine dining-rätten. Det finns ingenting som är bättre än fine dining. Mat som man tyckte var äcklig när man var liten. Sån mat ska vi göra idag. Idag ska vi göra fine dining. Jag är inte så fin i kanten av mig. Ja, jag vet inte, jag är lite halvt emot fine dining-konceptet. Det ska ju bara vara mat. Jag skulle säga att jag är lite mer mobergsk när jag lagar mat. Det är liksom mobergskt. Man kastar skit omkring sig liksom. Jag kommer alltså göra någonting som jag är duktig på. Köttbullar med potatis och gräddsås. Det är fine dining och jag, Joel, är den enda som kommer laga mat. Och för att göra det extra lyxigt så har jag 3 olika sorters kött. Jag har karré, jag har högrev och jag har entrecôte. Och till det ska jag servera då som sagt en gräddsås gjord på, jag har vispgrädde och matlagningsgrädde här, för jag vet inte liksom vad som blir bäst. Jag får nog smaka av japansk soja och så ska man ha lite kanske köttbuljong i den. Rårörda lingon, picklad gurka. Och så har vi då kronan på verket. De rostade mandelpotatisarna. Jag är här för att äta mat. Inte för att äta någon jäkla liksom krusidull med en blomma på. Jag ska laga skrejtorsk med beurre blanc och potatispuré. Beurre blanc. Det heter så. Vad ska jag säga? Jag trodde att det här var fine dining. Vad är det för något? Det är en smörsås. Men säg bara smörsås. Det är de grundsåserna. Och sen så ska jag såklart toppa det med det finaste av råvaror. Kaviar. Eller som det står på förpackningen, lakam. Fiskens. Jajamän, det är vitt vin, det är smör, det är mandelpotatis, det är skrejtorsk, lite olika örter, grädde, citron, rädisor, lakav. Emil verkar ju vara väldigt stressad idag med tanke på att det är fine dining och han verkar ju definiera sig själv med det här liksom fine dining-konceptet. Jag ska laga en smörstekt hummer tillsammans med lite så här smörskum med lite sallad gjord på fänkål. Vad är det som händer? Vänta lite, Viktor, vart fick du tag på de där råvarorna? Viktor, vad är det här? Alltså, vad är det Viktor håller på med? Vad är det här? Jag ska göra en smörstekt hummer tillsammans med... Det här är inte din grej. Alltså, du ska göra det knasiga. Vad håller du på med? Men jag ska ju... Va? Kommer du satsa idag? Det här är bara knaseri. Jag har en här mandolin. Vad är det här? Det här är inte Viktor. Det känns som att jag och Viktor har blivit fuck-upsen. Frivilligt från Viktor, ofrivilligt från mig. Nu känns det inte som att han siktar på att fucka upp allt. Det kommer vara knasigt där. Jag har ingen aning vad jag håller på med. Hoppas det funkar. Så va? Vad är det här för frukt? Eller? Det är något märkligt med Viktor idag. Vad fan har hänt? Jag har aldrig gjort en fine dining-grej någonsin. Men jag har däremot sett på bilder vad det, liksom, hur det ser ut. Det känns som att alltid är det en hög med mos av något slag. Det ligger någonting på moset och det är drisslat grönt runt omkring. Så jag utgår ifrån det. En hög med någonting, vilket kommer bli potatispuré. Och sen är det någonting på högen, vilket kommer vara lyxmorötter i olika färger. Och sån här svamp som sitter ihop. Och sen är det alltid också på det en grön, alltså oljesak. Så det kommer jag också göra av sån här. Det är det är. Liksom. Alltså hon vet inte ens vad hon ska laga för maträtt. Hon har bara köpt lite random grejer som hon tänker ska kunna liksom se estetiskt fint ut. Hej, i samarbete med oss själva vill jag bara påminna lite snabbt om att vi har släppt en Matfighten kokbok. Yes, vi har tagit det här konceptet och gjort det till bok. I den här boken så går vi igenom några av våra mest kända videor från Matfighten och gör om videon till riktiga recept. Så om ni vill laga till exempel min Frankenstein-pizza, det finns recept i den här boken. Och just nu på Adlibris, i länken här nedanför, så kan ni få signerade versioner av boken. Det finns även mer än bara recept i den här boken. Till exempel, jag har köttbullens historia. Kolla in den just nu och få ett signerat exemplar. Ni har 50 minuter från och med nu! I won't have time. Om man ger dig en komplimang, kommer du att döma bättre då, för säkerhets skull? Ja. Du har klippt dig jättefint. Jag har inte klippt mig. Har du inte preppat maten, Joel? Alla så här fine dining chefer och preppar. Men vad gör du för något? Jag lagar mat. Det är ingen vet om, det är ingen fattar. Det är ingen såg igenom det. Jag har fått hjälp. Det är inte jag som kom på den här rätten.
Jag ska inte sticka sanningen under stolen. Men i många avsnitten så har jag kanske inte försökt. Men i några stycken så har jag också försökt. Men ändå kommit sist. Jag måste erkänna för mig själv att jag är sämst på mat. Hur gör man när man är dålig? Jo, man måste lära sig. Så nu, efter 3 år, har jag äntligen tagit steget och försöka lära mig hur man faktiskt lagar mat. Jag heter Jonas Lagerström och just nu så är vi på min restaurang Etoile i Stockholm. Michelinkock. Jag är jättenervös. Nej, men det ska vi inte vara. Det här kommer ju bli grymt. Vi ska ju laga lite god mat och se till att du vinner den här tävlingen. Det är väl målet. Man kan ju tycka att det här är lite fusk. Att en stjärnkock lär mig exakt hur jag ska laga rätt. Men så man får ju använda sig utav recept. Jag tror ju bara det är ett steg längre. Emil är ihop med en kock. Vad ska jag laga för någonting? Vi ska laga lite hummer. Ja. Jag tänker det känns ju lite lyxigt. Smörstekt hummer. Ja. Sen ska vi göra ett brunt smörskum. Ja. Brunt smör är lite som kockens bästa kompis. Fänkål, rättika som vi dressar upp som en sallad. Och sen så ska vi toppa med lite vattenkrasse. Och så kommer vi faktiskt röka rätten i den här klassen. Det är ganska lätt. Det är inte lätt, det är lätt. Det känns som att 1000 steg. Jag ska gå från lite skrumpen. En liten äckel människa som inte kan laga mat till en Michelin-restaurangägare. Emil, har du någonsin brynt smör förut? Oh ja. Ja, jag har gjort det i matfighten. Du har försökt brynna smör men du har lyckats. Nej Emil, jag ska göra det du misslyckades med. Va? Jag ska lyckas brynna smör. Jag har försökt brynna smör hemma några gånger. Det blir bara bränt. Du kan alltså bara känna av. Det är en ganska lätt teknik är så här, att så fort man kommer börja, det kommer börja låta lite som du vet av smör. Ja. Men så fort det slutar låta, när det liksom är helt tyst, ja. När bubblorna blir lite tjockare, då är det perfekt. Lyssna på det. Jag är sjuk i huvudet, han ligger fan galen. Så det här, nu låter det, så det här är bra. Det är helt tyst. Vad sjukt. Då är det perfekt. Det var ganska lätt. Stämmer, nu ska jag kunna äta det. Vet du hur man vet att smöret är brynt? Det är bara man lyssnar på ljudet. Det ska vara 159 grader, du har fel. Emil, du är stressad. Ja, jag är stressad. Varför är du stressad? För att du, jag fuckar ju mig, återigen. Jag ger dig tiden ni ska ha. Varenda gång, Ara, det är dags för matfighten. Så du bara, nu kanske så här, och vi bara, men kan vi inte få typ en... Varför kan jag inte öppna den här? Tid, det var tjafs. Jag måste göra det jag måste göra. Vilka här vill att Ara ska avsättas? Ja! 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 Men också, Emil, kan jag få lite dill? Här är min könsmogna fisk. Alla måste hålla käften. Håll i sig att pruta nu. För jag måste lyssna nu. Jag måste höra när smöret är 159 grader varmt. Jag ska faktiskt ta fänkålen och rättikan här. Vi ska skiva upp fänkålen. Tunt. Det är fänkålen. Yes. Ja. Det räcker nu, tror jag. Okej. Okay. Du kan lägga det i slattnet. Ja. För då blir det liksom... Det gör att fänkålen krispar till sig riktigt ordentligt och blir så här riktigt här. Så den behöver vi stå där i alla fall 10 minuter. Kom du på det här själv? Nej. Varför har man kallt vatten? Jo, men det här måste ju läggas i kallt vatten nu. När man gör vissa frukter, ifall man lägger dem i kallt vatten efter man har skurit det, så blir det krispigare. Det har jag lärt mig. Det kan jag bara. Jennifer, du ska ju göra fine dining. Ja. Men varför känns det inte som det? Vadå? Det känns väl jätte... Alltså, titta på alla de här sakerna. Alltså jag får ingen tydlig rätt. Alltså vad ska det för rätt? Ja, jag ska göra en grej som jag har sett på bilder. Lyssna. Är du tyst nu? Det är brynt fucking smör. Era jävla idioter, ingen trodde på mig. Det känns som att du ändå kommit igång. Du är igång liksom. Hjulet har börjat rulla. Ja, men alltså, helt ärligt, ja. Det känns inte bra alls. Alltså det är ingenting jag gör kan gå fel. Nej, det kan typ inte. Och jag tror att det kanske kommer vara det som gör att jag vinner dagens avsnitt. Det är som en insekt. Inte mitt kök! Inte mitt kök! Inte som där mitt hände! Jag tycker det är bra att han säger ifrån faktiskt. Titta, mina potatisar är här i. Där i. Är det varmt då? Det är varmt, det kokar snart. Jag känner det. Det är kok. Får du fingrarna? Ja. Ja, nu ser vi stansa blommorna. Och det bara ja, så bara pressa. Och vrida lite på mig för att den ska... Det här är coolt ju. Det här, ifall jag skulle få det här på sin fine dining plate, ja. Så är det är en skam ju. Så därför kom jag på idén att man kan använda sådana här kakformer. Åh jävlar! Vad är det där för form? Varför? Det är en stjärna. För att inte symbolisera Michelin-stjärna. Vart fan har du fått tag i den, Victor? Ingen kan acceptera att jag har kommit på det här. Jag förstår inte. Varför skulle inte jag kunna komma på det här då? Det här är oljan till min ört. Ska du bryna den? Nej, jag kan inte bryna olja. Nej, exakt. Lite grönkålschips, så jag tänker, nu när jag ser... Chips vad? Känns inte elegant. Det här är sexigt, fattar du inte det? Men Emil, den skriker ju upp! Den ryker! Det är 33 minuter kvar. Yes, och den är... Känner du den luktar? Oh, jävlar! Den här färgen på sås är väldigt fine dining. Men jag ska också göra det. Jag ska också. Min kommer också se ut sådär. Ja, men du är tillbaka till smöret här nu då. Ja. Vi ska knäcka några ägg.
Vispa upp det här med lite salt och lite vinäger och sen ska det ner där i. Vad är det där? Det där är vattenkrasse. Vattenkrasse? Så vi tar den här bunken som vi ändå har använt och så ska du ha ett ägg och en äggvita. Ut mot dig. Okej, nu är det viktigt, för nu ska jag göra ett ägg och sen bara äggvitan. Nu är det viktigt att ägggulan inte hoppar i. Nej. Nej, nej, lägg. Du kommer att suga upp den här nu. Nej, ja! Jag måste börja min reduktion till min sås. Alltså folk kastar omkring så svåra ord. Jag jagar mat bara. Hur kan de bli arga på mig när jag säger ordet reduktion? Det är inte ett sjukt ord. När man ska göra den här smör ägg fluffet så ska man ha lite vinäger i. Men jag tror jag råkar ha i alldeles mycket vinäger. Jag ska hitta en sån. Vadå? Det är en massa saker. Nej, ingen sån. Jennifer, det är nej, men det är inte så. Det är inte så. Jag menar. Där är den. Så. Jättetydligt. Nu har halva tiden gått. Nej! Vilket betyder att ni borde börja plejta snart. Nej! Han menar att vi ska lägga 25 minuter på plejting. Alltså jag behöver typ en timme till på matlagning. Jennifer. Ja. Hur går det för dig? Ja, men det går bra, men det är så jävla ovant att det är så många saker igång samtidigt. Det är mina chips. Det här är mina sexiga chips. Ja, men det där är inte mitt. Jävligt, det här då? Mitt, men det är Emils, men titta på mig. Vad gör du ens? Nu tar jag ut du plockar blad bara. Ja, det var det skulle man göra ju. Ja, men jag bara wow. Chilla. Men Victor, vart har du lärt dig allt det här? Men jag har inte lärt, jag har bara jag har drömt. Jag börjar ana ugglor i mossen. Det är två saker kvar. Vi ska lyfta upp den här salladen som är gjort. Sista larmen, ja. Precis. Det har du gjort förut. Det har gjort. Men så bara pressa på. Kan jag göra fler där? Nej, det lever inte. Och så lite flingsalt. Perfekt. Då ska vi steka hummer då. Okej, nu är det snart dags för mig att steka min hummer. Jag är jättestressad nu. Det är 15 minuter kvar. Så nu borde platingen komma i fas. Jag har gjort det igen. Jag har bränt det. Jennifer, du har bränt, Jennifer. Det är lite rika i det gör det. Det är som att det brinner här inne. Medan Jennifer bränner så har jag börjat... Plata. Men oh my god. Har du börjat plata igen? Nej, alltså verkligen inte. Vart är min slickepott som låg här? Där är den. Oh my god. Joel, nu är till och med du stressad. Du brukar vara ganska lugn. Ja, och varför går inte den här igång? Därför den är inte på. Då är det 12 minuter kvar. Nej! Alltså, Ara! Vi är inte glada på dig nu, Ara. Nej, men jag känner det. Jag känner ofta det. Nu ska jag ska börja plejta nu. Så ifall du plejtade ju innan. Men jag gjorde fel. Jag har inte ens gjort mina morötter än. Det är ju det som är huvudrollen. Det är 8 minuter kvar nu. Det är 8 minuter. Vet du vad? 8 minuter. Jag glömde att testa. Men gör det nu i efterhand, för jag hoppas att det funkar i alla fall. Men nu är det dags för mig att steka hummen. Och så lägger du in den med den röda sidan neråt. Och så ska man liksom steka den längre än vad man tror. Perfekt. Så kan ni se om du tycker att den är tillräckligt salt eller om du behöver salta lite mer, då märker man ju det. Men jag tycker det är gott, men hur ska jag veta ifall det kanske blir godare med salt? Men det kanske också inte blir godare med salt. Så vi börjar med själva salladen då, som en liten krans kan man säga. Så du måste ha hål i mitten. Ja, okej. Krans, just det. Det är så de ser ut. Så. Så. På den så jag. Nu är det liksom färdigt, nu ska vi bara röka. Jo, du har väl inte börjat steka med en hummer? Nej, jag har inte pillat på min hummer för. Jag har inte pillat på någons hummer. Alltså nu är de noll, för att det här går ju inte liksom. Jag vill bara säga liksom så här, det är en som ser mer fine dining ut här. Jag ville bara säga det. Jag tar hummer från plattan, jag vänder på den. Lite bränd, men så här, lite bränd gör ingenting. 7 minuter kvar, 7 minuter. Jag hoppas alla plejtar, jag ser en tallrik, jag ser två tallrikar. Det här. Det är fine dining. Har du en pinsett? Har du en pinsett? Åh, nej! Hon bränner varenda gång. Det känns som hon gör det här med fel. Jag vet inte vad det är för fel på min hjärna. Men det här är inte så farligt, eller? Jag bestämmer att det här är en del av min rätt. Det var så här jag ville att det skulle vara. Det är 1 minut 20 sekunder kvar. Det där börjar se fint ut, Joel. Ja. Men varför har du så himla ocentrerat för? Därför att det är fine dine. Oh. Det är 40 sekunder kvar nu. Okej, nu 40 sekunder. Jag måste bara värma på min hummer lite snabbt bara, så den är varm. Jag tänkte att det skulle bli lite fint, men det är inte alls fint. Okej, då är det 10 sekunder kvar. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Måltiden är ute, släpp era vad fan ni håller på med. Ah, det här var det stressigaste jag varit med om hela mitt liv. Det är dags för provsmakning. Då var det dags för provsmakning av fine dining. Då är vi här i finalen och provsmakningen av fine dining, matfighten. Men innan utseende tävlingen börjar har jag en liten sak att erkänna. Va? Idag är det inte bara jag som kommer provsmaka på era rätter. Nej. Utan jag har också med en eminent kock. Jonas Lagerström. Vänta, det är ju han. Han har tränat Viktor. Ja, men det ska bli superkul att dels testa allas rätter men också se hur han lyckas. När man, det är lätt att man står vid sidan av och förklarar och visar och tar moment. Men när man ska stå där i det själv så är det något helt annat. Liksom. Du har en Michelinstjärna. Ja, precis. Det här är ju det obehagligaste som någonsin har hänt i matfighten. Nu ska någon som faktiskt kan någonting bedöma. Matfighten är ju inte matfighten utan en utseende tävling. Och med den äran får man också välja vilken ordning vi provsmakar era rätter. Så nu går vi fram och tittar. Jag ser ändå två här som jag... Ja, men det är fyra ganska olika stilar. Väldigt olika. Alltså helt ärligt så ser jag tydligt vilken jag skulle säga är finast. Men jag vågar inte säga att... Är det någonting extra du liksom jag tänker på? Igen. jag tycker också att det här känns också ganska väldigt här estetiskt. Mm, det är, tvåstjärnig stil, liksom väldigt minimalistiskt. Tvåstjärnigt. Det här är hans ord, att den skulle kunna höra hemma på en tvåstjärnig Michelin-restaurang. Så då har vi varit framme och tittat med våra vackra ögon. Mm-hmm. Vad säger du Jonas? Det är tajt lopp, men jag tror nog Emil har den estetiska. Oh my god, jag fucking vann utseendetävlingen. Nu kan jag inte vinna utseendetävlingen, jag gjorde ju fan det som du sa Jonas, din råtta! Men som vi brukar säga i matfighten, det är smaken som räknas. Det är det faktiskt. Alltså jag kommer inte vilja smaka först. Jag kommer vilja att han smakar och så tar jag resterna. Som en hund under bordet. Jag vill bara få det här överstökat. Jag kommer välja min rätt först. Okej. Okay. Jag vill liksom att han ska smaka på min mat så att jag inte behöver vara nervös mer. Bara kunna gå vidare i livet. Oj, en servitör. Oj, oj, oj. Nu är det bara pjäs för att vi har en gäst bakom, här. Armen bakom. Sådär. Ja. Men Victor, vi måste ställa ner exakt samtidigt. Just det. Victor, lillfingret. 3, 2, 1. Lillfingret ut. Lillfingret ut. Här har vi då alltså en skrejtorskrygg. Som jag har smörstekt. Tillsammans med en potatispuré. Toppad med rädisa, lite dill och spansk kaviar. Och sen till det så tänkte jag servera en örtolja. Som jag ringlar runt lite. Oj nej, fan också helvetes jävla. Och en beurre blanc. Skakig. Smaklig måltid. Gott. Det var gott. Bra. Bra sås. Bra med sälta. Ja. Okej, det måste alltså det är väl bra att den är bra sälta. Eller vad menar han med det? Ja, jag smakar gärna. Den är mör. Rå kanske med. Rå fiskefolk. Mycket smak i fisk. Salmonella. När Jonas här kan inte jag komma med någonting känns det som. Jag försöker hålla med Jonas med, till så mycket som möjligt. Jag tycker det är en helhetsupplevelse som jag förväntar mig. Mm. Ja. Ja. Tack så tack, mycket. Tack Emil. Okej. Det är någon som känner sig extra sugen. Jag kan gå fram, det är väldigt långt ifrån liksom. Ja, Joel. Okej. Okay. Alltså Joel har gjort någonting han har gjort innan. Köttbullar med potatis. Jag är inte så erfaren med fine dining. Utan jag jobbar någonting jag tycker själv är gott. Och jag har försökt göra om det till fine dining då. Gjort en fine dining fusion av den här klassiska rätten. Det är köttbullar med rostad potatis, gräddsås, lingonsylt och picklad gurka med lite dill. Jag får ofta höra att mina grejer är för salta. Vi får väl se. Ja, det är köttbullar och potatis. Nej, men det ser gott ut. Det ser liksom vällaget. Ja, men vad bra. Hjärtat är ju alltid det som vinner över det estetiska. Ja. Nu kommer du säga att du valde apelsincesta. Därför jag har sett det på bilder till den här rätten. Ska vi se vad farbrorara tycker. Du gillar ju husmanskostar. Oh ja, det gör jag. Men så här, idag var avsnittet fine dining. Men...
jag ska säga, det är skitgott. Alltså det här är liksom mat. Ja, intressant med apelsin. Ja, men tack så jättemycket. Det här var ju då en hjärta som jag... En rätt jag la i mitt hjärta i. Har du haft ett fysiskt hjärta i den här? Nästa tur får bli... Jennifer. Okej. Där, varsågoda. Jag undrar om han är ett fan av min brändhet i matväg. Men om jag bara säger att så här ville jag att det skulle bli, så går han nog på det, tänker jag. Det här är en potatispuré här under med grönkålschips på och morötter och... Fint. Tack, tack. Hur känns det? Det känns sådär. Eller nej, eller det känns jättebra. Det känns jättebra. Det är exakt, oavsett hur det smakar så var det precis så jag ville ha det. Okej, okay, självsäker. Ja, men smakar den? Hugg. Tänk dig vad Jennifer döpte med slickkocka just nu. Hans smaklökar kommer förstöras, så han kommer aldrig kunna äta igen. Vad var det för örter i örtoljan? Det var persilja i, och det var bara det. Den örten. Nej, men det är ju karaktär i den här svampen. Liksom stekmässigt känns det som att den har inte svalt kämpat lite i pannan. Jag tror inte att Jonas gillar Jennifers rätt. Med tanke på att han typ inte kan sälja. Sväljer inte maten för att han vill ha den på sin palett så länge som möjligt. Mm. De kanske kunde ha liksom... man kunde ha tagit några minuter från svampen och lagt på morötterna. Mm. Kanske. Han ser inte ut att njuta jättemycket, men jag tänker att skenet bedrar. Den är ju bränd, Jennifer. Varför skrapar du av? Jag känner ju att den här rätten har ju mycket potential. Frågan är om du har nått den. Tack, eller? Tack, Jennifer. Nu är det bara en person kvar. Det är Viktor. Vi ska skjuta rök på maten, för det ska till en ge smak och det ser lite coolt ut. Jävlar, det här är ju... Okay. Ifall jag hade gjort den här rätten, hade kommit ut så här. Jag tänker ut så här och sen så lyfter du och så gör du så här lite snurr på den. Nu är det fine dining. Det ser ju asfalt ut ju. Jag tycker att resultatet känns fantastiskt av rätten. Jag tror att det kommer bli en grym rätt imorgon. Så det blir spännande att se vad de andra lagar. Vad är det här, Viktor? Vänta, vad gör du nu? Det är väl min tur. Vad är det här? Viktor har ju för fan rökmaskin med sig. Viktor är så jävla dopad. Oj. Oj, det åker ut. Det rinner. Jäklar, Viktor. Låt mig presentera. Smörstekt. Kom här. Shit, det där är en presentation. Så det här är då en smörstekt hummer. Det serverar med en fluff tillsammans med rättika och sen bara fänkål. Snyggt. Han är ju jäv. Det är ju som att vi tävlar mot honom. Jag hoppas att jag levererat nu. Jag är så nervös. Jag är så rädd att göra honom besviken. Jag är rädd. Jag kan inte ens titta när han äter. Men jäkla. Alltså, bankar! Gott. Vadå gott? Du måste ge mig mer än sådär, du kan inte bara ge mig ett gott! Okej. Okay. Han ser riktigt nöjd. Alltså, det är ju svingott, vad ska jag säga? Det är ju ändå en maträtt som serveras på en Michelin-restaurang. Han ser riktigt, det verkar vara jättegott. Jag är lite nervös över själva smör. Smörskummet. Exakt, det är väl det jag känner att jag kanske inte fick till blandningen på. Jag började tänka på hur mycket vinäger ska vara, hur mycket salt ska vara, och sen var det väldigt mycket i mitt huvud och så var det väldigt osäker. Men jag hoppas att jag fick till det. Jag vet inte. Det var faktiskt gott. Oh, nice. Men din bror lagar ju också god mat. Jag tror Viktor har lyckats imponera på Jonas. Okej, vi har smakat nu, men det känns svårt. Jag tror vi behöver gå iväg och överväga resultatet. Ja, hur känns det nu när du har provsmakat alla? Jag har testat alla rätter verkligen. Mm. Det var högt och lågt på vissa saker. Okej, är det något du ändå känner typ hos Jennifers rätt? Alltså, jag tycker själva idén är ju bra. Alltså, komponenterna, sammansättningen, liksom det här liksom vegetabiliska. Jag tror mer med oljan. Sen kanske man behöver jobba lite mer. Och välbalanserad. Intressen i sig känns kompositionen. Alla komponenterna man vill ha. Man lagar väldigt med hjärta. Han börjar liksom säga positiva saker om maträtterna som jag typ bara hade negativa tankar om. Jag fattar inte vad han tänker, men jag nickar och liksom låtsas hålla med. Vi är tillbaka nu, efter år av tänkande. Ni är äldre, vi är äldre, men vi har också ett resultat med oss. Så, med det sagt,
så börjar vi med personen som kommer sist. Jennifer måste ju åka ut för mig. Alltså hennes var ju fan bränd. Och kom igen, det är Jennifer. Kom igen liksom. Och personen som kommer sist idag, i dagens fine dining tävling är Jennifer. Ja! Ja! Yes! Oh, tack! Min rätt är inte för alla. Den är ju min personlighet on a plate, så att säga. Och jag är inte för alla. Men gillade ni någonting med det? Ja, alltså, vi pratade om det precis. Att det är så, det är en, ambitionen finns ju där. Det handlar ju bara, det är en jätterätt. Jag fattar inte vad han tänker. Då har vi de tre I just want to be cool. OGs. Här. Är du imponerad? Absolut, verkligen. Väldigt imponerad. Det märks att ni kan laga mat. Jag tycker att det är kul att laga mat framförallt. Det står alltså mellan mig och två stycken tryhards här. Personen som kommer på tredje plats. Och den personen är... Joel. Nej men alltså det är ju liksom, det är som det är. Alltså man försöker ju sitt absolut bästa i det här jävla pisslivet. Och vad får man för det? Man får fan ingenting. Förklara varför. Ja, det var en skitgod rätt. Ja men visst var det? Verkligen. Supergott, välbalanserat, inte för salt, ingenting sånt. Men på ett sätt så handlar det också fine dining om det här nyskapandet. Att visa din personlighet. Och även om du älskar husman så är du inte husman. Jag hade kanske velat se mer av dig i matlaget. Jag ska ta med mig det. In i döden. Ja, in i döden. Bröderna ber. Jag tänker om Victor tar hem dig idag. Här i finalen, innan vi presenterar dagens vinnare av Matfighter, vill jag att ni där hemma prenumererar och gillar den här videon. Och kommentera vad ni vill se i nästa Matfighter-video. Oj, oj, vilken video. Men vi vill snabbt påminna igen i samarbete med oss själva att en signerad version av Matfighter-boken nu finns att förhandsbeställa på Adlibris. I den här boken så kan ni testa laga några recept från Matfighter. Och ni får även chansen att själva ge dem ett betyg. Det här är en bok man får skriva i själv. Länk finns i beskrivningen för ett signerat exemplar. Ja, Jonas. Vad känner vi med finalisterna idag? Ja, men alltså två riktigt imponerande rätter. Båda hade definitivt platsat på ett och all, vilken dag som helst. Det är smaksäkert, det är kul, det är innovativt. Man har liksom den här lilla, det är den här lilla extra känslan i båda. Vi har en som presterade lite bättre idag. Och vinnaren av dagens matfakt är... Victor. Det var egentligen bara en enda liten detalj som det föll på. Såsen är lite för salt. Det var för salt. Jag skulle inte saltat det där extra i slutet på såsen. Oh my god. Jag gjorde det. Jag har lärt mig lyckan i mitt liv. Titta på mig nu mamma. Nu mamma. Yes. Fine dining.